Stafettkanalen är valen i full gång och så också en mycket kännspak finlandssvensk eterröst, Antti Koivukangas. Men det här blir, åtminstone för den här gången, din sista stafettkarneval. Kan du lite berätta vad som händer efter sommaren? Ja, vad karnevaler beträffar på den här sidan av planken så blir det troligtvis den sista for now. Jag kommer att sluta på Yle efter dam-VM i sommar. Efter 15 år i branschen och i bolaget och på redaktionen. Och sen i augusti så börjar jag ett nytt jobb som kommunikationsplanerare inom livsmedelsbranschen uppe i Österbotten. Så att det blir en helt, helt annan värld. Du har sett mycket, fått uppleva mycket, något minne över det övriga som har etsat sig fast på näthinnan från din långa karriär på Ylesporten. Och det är nog jättemycket. Det är framförallt människorna man minns som man har jobbat med, följt, bevakat. Alltså, det är ju det som har varit den roligaste delen av jobbet. Kollegorna, de aktiva, alla som har varit runt omkring. Att det har ju aldrig varit ett jobb man har gjort hemskt ensam det här. Utan det alltid krävts stora team. Som också är på stafettkarnevalen med duktiga proffs. Så att det är klart att ska man plocka enskilda evenemang så som fotbollsmänniska så är ju mästerskap med Finland med den svårslagna första dam-EM-äventyret i England. Champions League-finalen 2010 på olika ställen. Sådana liksom höjdpunkter som man minns. Men det har nog varit en ynnest och glädje att få jobba med det här. Stafettkarnevalen är ju som alla vet en institution i svensk Finland, lever och mår bra. Vad tycker du att det är hela evenemangets stora styrka? Varför är det så populärt år ut och år in och det känns som att det är still going strong? Det är ju det att du kan leva med den. Alltså, jag har ju under mitt liv levt med att inte komma med till stafettkarnevalen för att jag var hemskt långsamt. Har gått till att få vara med och sända radio och tv till att dagsläge liksom se egna fotbollsjuniorer springa här och gå och high-fiva med dem och konstatera att hej, bra jobbat. Och jag tror det är liksom sådär från vaggan till graven tänker som är den där styrkan att alla har vi en relation till stafettkarnevalen någonstans längs med vägen och för vissa är den stark under en viss period av livet, för andra kanske man aldrig får möjligheten att uppleva stafettkarnevalen och det är oss på sitt sätt synd. Men det är nog, det är så generationsöverskridande den här charmen. Att det är barn, det är barnbarn, det är föräldrar, det är mor- och farföräldrar, det är lärare, allt. Och alla berörs av det. Så att, ja, det är en institution. Och det är bara att se här på läktarna på de här kidsen av idag. Man kan tycka mycket om dagens ungdom och att det är så annorlunda till dig och mig och vad vi hade i tiderna. Men det här har de. Och det här kan man inte ta ifrån dem heller. Så att det är otroligt charmigt. Hur mycket kommer du att sakna referatbåsen? Det kommer jag nog att sakna. Jag är ju uppvuxen i radioreferatet och det är nog den konstform som jag älskar allra mest under min tid på bolaget. Det vill säga att du är den där människans ögon, öron, näsa, smaksinne, allting och att du målar upp en bild åt en människa som inte har någon aning om vad som pågår. Att liksom radion har alltid varit det mest visuella mediet i mina ögon och ett riktigt bra radioreferat det är svårt slaget. Så att jag kommer att sakna möjligheten att kunna förmedla saker åt folk. Det kommer jag sakna. Vad är det mest, jag ska säga, svåraste eller mest utmanande radioreferat du har hunnit med under dina 15 år? Oj, det är nog många. Det är utlandsresorna och det har funnits referat längs mobiltelefon från Baku i 40 graders feber. Det har funnits referat från läktartak i Polen med bara tur och lite skicklighet att det överhuvudtaget har kommit igenom. Så att det har nog varit ett äventyr rent tekniskt att få allting att funka i de åren, men att jag skulle nog säga att den där gången när Finland föll i Azerbaijan på Tofik Bakramovs stadion med 0-1 och jag var sjuk in i märgen och ändå försökte leverera någon form av radiokonst därifrån, så är nog en personlig klassiker. Hur säkert är det att vi inte någon gång i framtiden hör dig i Yles sändningar igen? Inte, det är ju alls säkert. Man ska aldrig säga aldrig. Jag sadlar om, jag börjar göra någonting helt annat nu och det är jag ganska tillfreds med, ganska belåten med. 15 år en lång tid, vilket jobb som helst. Och sen får vi se. Jag vet ju inte, men yrkeskarriärsmässigt, om man tänker hur den här samhället håller på att utvecklas så kan du och jag ha 30 år kvar på karriären så att man hinner med mycket ännu.